Det är det här jag lever för. Jag har förlorat allt. Mitt jobb, mina vänner, allt. Det är som en drog. Att döda. Och nu återstår bara han. Alltså det är min tur nu. Låt oss se vem som är den bästa. Du har ingen chans. Du måste dö. Kom an va. Alltså vad fan har vi suttit här i 7 timmar, pallar ingen mer. Men vad fan vill du att vi ska göra istället då? Vad fan, dra ut, gör vad som helst. Vad fan gör du? Vad fan gör du? Du kan inte skjuta mig när du sitter och pratar. Jo, för fan sitter du här, jag måste göra något annat. Ja, som vadå? Jag inte vet, jag går ut där för du får sitta här själv. Jaha, då gör vad du vill. Jag kommer sitta kvar här och spela i alla fall. Det är det här jag lever för.